Ja, då får du förklara Alex vad ni ska göra. Mamma, du får... Vi ska köra det här spelet. Usch. Jag får spy. Ja, de är du. Nu ska även ni lite mindre syskon köra det spelet. Ja. Och vad ska man ha den vita muggen till? Spotta. Spotta och spy. Spotta och spy. Om det är äckligt då. För vad kan de smaka? Gott. Ska vi se här vad de kan smaka nu då? Se vad de smakar. De kan smaka bärfis. Ja! Grillad marshmallows. Oh. Smutsigt diskvatten. Yeah. Gräddtårta. Ruttet ägg. Smörade popcorn. Oh. Skunkspray. Ja. Lakris. Spya. Persika. Konserverad hundmat. Chokladpudding. Snorkråka, saftigt päron, sur mjölk, kokos. Stinkande strumpor, tutti frutti. Surströmming eller yoghurt och banansmoothie. Så att varsågod, kör igång nu då. Alex, jag börjar. Nej. Ska alla ta den som jag landar på nu? Eller ska bara jag? Jag tror du hade läst bruksanvisningen först. Jo, men alla ska ju ta den. Annars blir... Ja, just det. Alla ska ju ta en likadan. Sen är det min tur. Och sen får man snurra varsin gång. Vad hamnar den på? Tutti frutti eller stinkande sockar. Ja, och sockar. Vilken är det? Det är... Då tar du upp tre likadana sådana. Den. Ja. Min du. Nej, vänta lite Novis. Nu ska ni äta också godisarna. Är det här? Ja. Varsin. Vad vänta. Var det? Stinkande strumpor. Det här var ju... Smutsigt diskvatten eller gräddtårta. Vänta lite Novali. Nu ska du äta den godisen först. Ska räkna till tre och äta. Ja, ett, två, tre. Tutti frutti. Vänta lite nu vad det. Vad smakade det? Tutti frutti med tuggummi. Fick du också gott? Jättegod. Jättegod. Men, nu är det Novalis tur att snurra. Nej, jag ska snurra. Nej, vi går i ordning. Och en gång till. Wow, nu ska vi se. Vänta. Gul. Då plockar jag och så ger jag dig. Då har vi, kan ni sätta ner det? Ruttet ägg. Smörja popcorn snälla. Men den var ändå svår. Akta mammas blommor. Ruttet ägg, är det de här då? Eller? Ja, men det är de som är lite med gula prickar på. Ja. Då får du en här och så väntar ni. Och du får en här, Lovis. De luktar spya. Ett, två, tre. In i munnen. Vad? Vad smakar de? Vattnet ägg! Ja, men du har inte vattnet. Gå och sätt dig. Vattnet snälla. Ja. Usch! Novali, var den god? Nej. Var den inte god? Nej. Varför spottar du inte ut den då? Novali äter den. Men man får spotta ut den, är den äcklig? Växter den munnen på. Ja, men spotta ut den i muggen, är den äcklig? Ruttet ägg, jag vill gärna ha en till sån där. Nu är det Sebastians tur att snurra. Min tur. Inte ruttet ägg igen. Det är därför den ska ligga i lådan. Ja. Det är lite lättare då. Ja, men det var lite. Kolla här. Det är här under så snurrar ju den med. Och då är det, eller, gör bara så. Så. Den. Vad är det då? Nej, det var samma som vi hade förut. Okej, kör en gång till. Jag slutar på att det är svart. Den svarta. Den svarta. Nej, sluta. Vad är det här, mamma? Jag det är... Skit. Ja, men du får se vad det är. Vänta. Det är lakrits det här. Nej, vad lakrits med ens? Ja. Skunkspray eller lakrits? Är ni med? Ett, två, tre! In i munnen! Kan du göra med mig? Ja, hon har med mig. Lakrits! Jätteäckligt! Men spotta ut den då! Nej. Men lakrits var äckligare än skunkspray. Det här är inte lakrits, det här är skunkspray. Men den var okej då? Den! Vems tur är det nu? Alex igen. Den! Melvin, det var inte Rasmus som hade bränt upp sin telefon, det var Melvin. Vad sa du? Det var Melvin som hade bränt upp sin telefon. Okej. Okay. Bränt upp? Jag laddar den.
Bränt upp laddaren. Ja. Det exploderar. Finns det gurka kvar och du är klar eller? Skit ner dig. Först kan du sätta i dig. Jo. Nej. Ta det grönt i mitten så blir det snyggt. Och så kan du ta fetan upp i kanten. Det blir kanoners. Vad säger du Felicis? Ja, då ska jag kalla er Annis. Och Andris. Mm. Är det så kul? Ja, faktiskt. Ah, jag glömde skratta. Han gnällde på putsen sist. Vad fan skojar jag bara? Det var väl snyggare eller? Ja. Åh, jag trodde det var fula. Så. Pappa, varför använder du inte ens mitt glas? Jag har riktigt fortfarande var kul. Tycker du om den? Tycker du? Vad är det jag har pratat om? Vad är det Tänk bad. Mamma, vi kan ju gå ner och få. Tänk bad! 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 Oj, vad det blåst upp sand här. Hela vägen bara försvann. Nice. Men i förmiddags hade vi inte kunnat vara här. Vi hade blåst bort. Nice, vad sa du? Ja, mina skor är fulla med sand. Det är mina också. Men jag har strumpor på mig, det var klantigt. Ja. Det var riktigt klantigt, du. Mamma, du måste ta av ja, dina. Ja, jag tror faktiskt att jag måste göra det, Emilion. Men du glömde. Jag glömde det. Du glömde att lämna dem. Mm. Mamma, jag är baken.
kalaset är slut och vi ska hem och lägga barn. Visa sig mer på den här gatan. Åh, sa Annika, det är ville som de klår. Hur kan de vara så elaka? Ja, det är den där otika Bengt. Han ska jämnt slåssa på mig. Och fem mot en. Vilka fegingar. Pippi gick fram till pojkarna och knackade Bengt i ryggen med pekfingret. Vad då där, sa han? Det är bara du kvar. Fem stycken på en gång. Ett berg med grejer som ska in. När det redan ja, är fullt. Ja, vi ska ju bara hem en dag, men det blev ju lite tvätt. Mamma, jag fryser. Det var ju två nedkissade sängar. Mamma, jag fryser. Sju barn som lyckas putsa ner sig. Ja. Mamma. Ja. Jag fryser. Ja. Ja, du, ni ska ju sitta här bak. Här är Mövalles toppstyr. Men Alex, kan jag få iPad, Lisa? Men Alex, snart. Alex, ska vi se? Ja, men Alex, hoppa bak. Det är sleriga hinkar här som vi får ställa här. Så att inte... Jag ska ta hinkarna. Och så ska vi se. Har vi papper här? Så vi kan gå och slänga. Hej, Novis. Dina tofflor ligger där. Ska du ha på dig dem? Jag tar på dina tofflor. Vi ser. Vi ska vi ha lekplatsen. Så ska jag slänga lite papper här. Som vi åt lite melon förut. Så jag torkat upp lite melon. Så. Så. Ska åka hem en dag. Och sen åka upp igen. För att mamma ska jobba. En grej kvar, vad är det? Pottan! Pottan. Du ska få de här var ju fräscha. Fanns det inga fräscha vantar? Och jag får gå åt andra sidan. Nu sitter stilla och lyssna, stanna där. Kan du hålla en poppit under min näsa? Poppit? Ja, heter de inte det? Jo. Nej, inte dem. Jo, nej, vad heter de då? Jaha. Är skålen tom där bak nu? Efter Emilia var där inne. Kolla nu så skålen är tom. Skölj ur skålen med vatten och så tum den. Det här ska bli spännande. Kan pappa få kolla på detta sen? Vi får se. Alltså, jag har ju jätteont av avlopp och sånt. Och det här är avloppsklassat i min värld. Alltså, jag tar ju hellre en bajsblöja från någon annans barn i femårsåldern. Den är låst, va? Alltså, hur gör man här nu då? Vem låser pottan? Vem ska sno den? Vem vill ha vårat bajs? Fast folk kanske tar pottan för att förstöra. Åh, det är bajs där! Det är inte bara kiss. Mamma, han kanske låser för att ta någon pottan bajs. Förstörs liksom hela sommaren. Ja, men vem ska ta en potta, vill du? Ja, men för att förstöra. Det finns ju sådana människor. Vänta nu. Rasmus tömmer potta själv. Ja. Jag är fett imponerad. Fast de har bara piss i sig. Ja, det har vi inte i den här potta. Nej. Jag tar den här. Jag handskar. Äckel, peckel, bajs. Nu går vi. Har pappa handskar på sig när han gör detta? Nej. Hade jag haft rätt handskar så hade jag haft engångshandskar under. För det var extra skyddad. Men du, den här ska vi tummas med. Den här avfall. Avfallstanken. Ja, det är gråvattnet. Åh, för fan, verkligen. Så är det där nu? Nej. Vad är det för något? Är det rätt där nu? Jag vet inte ens om jag ställer in den rätt. Men jag kan tumma den.
Nej, ja, men det finns ju inget lock. Hur stänger man den då? Hur ska du kunna rulla iväg den? Locket där. Ja, men då blir det ju öppet där. Är du säker på att det kan vara öppet där? Nej. Nej, exakt. Vad är det för något? Ska jag bära den? Ska du tumma den här då? Du kan inte. Vad är det för något? De avfall, här? Alltså det är avloppsvatten. Men vad gör det? Oh. Nej, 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 vänta, nej, vänta. Det är kiss. Kom här. Oh, det är äckligt där i. Och inte lukta på det. Nej, jag luktar inte på. Vad sa du att det var? Var det äckligt? Ja, där i och där. Där i? Där är den mamma har. Det är ditt bajs som ligger där. Mamma, tömmer man den? Det är den också! Nej, det där är ditt smutsiga vatten. Som du, tör, som du har torkat. Jag tömmer den här. Duscha den här. Kan du säga något till kameran? Hej, hej. Filma inte med det. Okej. Och så här har vi den berömda... Ja! Suppen. Men den där har brunnit. Ja, den har brunnit. Det har vi också filmat. Men jag kommer då. Ja. Yeah. Och vi fick bilen. Och lambilen fick komma. Vad gjorde de? Den här. Ah, tummar man här. Cool. Ja, gå så där då. Det är inte jättefort. Det är sambasvatten. Åh, det luktar spya. Ja, men tyst nu. Jag har inte på. Spolknapp, nu ska vi se. Ett, en minut spolning. Nej, inte röra. Inte röra. Lägg ner den en gång. Lägg den ner. Oh my god, vad det luktar. Oh, det här luktar äckligt. Men det här var ju ändå smidigt, för det här är ju utomhus, så det här överlever man ju ändå. Så det här kan jag faktiskt tänka mig att kanske göra mer gång. Luktar äckligt. Ja, det luktar äckligt. Jag håller helt med dig. Men det luktar superspira, förlåt, men det gjorde det. Mm, jag håller med. Förlåta! Men det går ju inte för tomten. Vad är det som är där i? Vadå? Det är en ränna, ser du väl där vattnet inne? Men vad är det som är den i tandborstvatten eller vad är det? Ja, det här är disk och tomma. Allt du tummar i avloppet helt enkelt. Milo! Ha! Nästa! Nej, mamma, du är inte redo på att lukta upp sig! Jag tror vi kan gå här. Värme. Redo. Tagning ett. Jag måste bara tänka hur man... Kom då, visst. Nu står ni inte innanför det. Det är ändå ganska sjukt att jag har kämpat i 41 år. Och gjort det här en enda gång. Och det var när Alex var nyfödd. Så 2012 gjorde jag detta en gång. Så du får ju lyfta upp den där. Ja, men jag måste ju ha den upp och ner på, va? Om jag får handskarna kan jag göra det. Jag vill vara schysst. Nej, gå bort. Nu är det liksom... känner ni? Det kom så här blå tablettlukt. Det är ju en god förutsättning, känner jag. Jag bara förstår inte, det är ju inget handtag under den. Det jävla är ju när det åker ut saker här nu. Alltså jag får inte ut någonting när jag håller så här, tror jag. Det är ju nu. Ja, men det är nog... Det går bra än så länge faktiskt. Åh, det rinner någonting här nu. Alex, det är det. Oh my god, det är bajs. Tyst! Det är grönt. Nu är ju frågan, varför får man vattnet där? Men det är för att det är grönt. Oh, man kan stå här på utsidan och göra detta. Kolla här. Det här var genomtänkt.
Okej, andra gången som har fått den. Jag är inte så nära nu så du skvätter upp i ansiktet på er. Mamma, det här luktar inte lika illa som den där. Luktar ättigt. Ja, jag håller med Novis. Och så gör man ju så här nu, tror jag. Fanns det pappa? Ja, det gör Rasmus också. Oh my god. Akta er lite då. Hela botten. Mina ögon var ringda. Mamma, vi håller dig på stig. Nej, jag styr inte. En gång till. Nu har vi snöjt den äcklig. Mamma. Rör inte. Det är bajs på den. Hur kändes det att tumma den för andra gången i tid? Men det känns faktiskt ganska bra att man går över den här plusset. Men jag sa att första tumningen var bättre än andra tumningen. Andra tumningen var... Nej, gå inte där i det vattnet så ligger där. Andra tumningen var för jäklig. För det var jäklig vad det luktade. Mamma, håller du på? Det räcker så. Här är locket. Den är totalt ren nu. Totalt tunn. Det var totalt bra jobbat. Nej, Milan, tar inte den. Jag tar den. Kan du Novis? Ah, fy fan. Jag löser ju det ändå. Det är bra jobbat, mamma. Det är inte, det är liksom, det är inte min... Nej, just det, du har ju handskar. Det är inte min kind of tid. Det är inte min kind of pop of tid. Tänk att pappa gör nästa tid. Ja, men han har inte ont av det här. Han gör ju typ minst varannan dag. När vi kampar då. Jag tvättar allt. Jag lagar all mat. Pappa fixar avlopp. Tummar potter. Han gör allting. Tar spyr av barnen. Fast det brukar du ta. Lägger av sig. Du brukar ju ta spyrna. Du brukar ta kisset också. Jag ska små. Fast vad det är. Jag fattar inte att man ska spulla där också. Åh, jag vet inte, tryckte jag på knappen där inne. Jävla rolig han tar. Men det bränner mig. Du är för rolig. Mamma, det finns handfat runt här. Jag vet inte ens. Alltså, det finns handfat runt där. Jo. Så, nu går vi. Mamma, mår du illa? Give me five. Nej. Yay! Jag har inga handskar så nu är jag tvungen att ta den här äckliga jävla pottan också. Varför fäller jag ner det här? Nu får du in den naglarna. Mest tyst! Jag har fått upp den igen! Mamma! Har jag gjort sönder maten? Så. Kom nu! Kom igen nu! Jag konstaterar att jag inte gärna gör det här om pappa är här. Nej. Då kommer pappa säkert jobba jättemycket och så kommer du få tumma den hela tiden. Nej. Nej, när pappa är här så får han ta det. Men du borde vara stolt. Ja. Åh, mamma, det gick inte! Det var ju dags. Ja, det var fullt. Ja, men det får alla... Mamma! Man kan inte gå till sömn. Nej, det är kiss! Ja, mamma måste ta den där igen. Lilian? Ja? Var det äckligt? Ja. Vad luktar det? Det luktar en gammal tand. En gammal tand? Ja. Vad äckligt. Hallå, man kan ju öppna där. Och kolla. Hallå. Kan ju öppna där. Nej. Jo, man kan ju titta där i. Det är redan tomt nu. Oh my god, det är kvar. Vi måste ta in den här. Ja, vi måste ta den under. Men hallå, vi måste ta in den. Ja, just det. Det ska vi se. Typ där.
Typisch. Vad tar du av? Vad gör du, mamma? Jag lägger ut tabletter i toaletten, mamma. Fint att ha fixat. Lovalle kissade i sängen här igår, va? Ja. Så det läckte på hela golvet. Det var nice. Så nu har vi en nyskurad igång. Ja. Ja, det har varit lite jobb. Nu åker vi hem. Nu drar vi hemåt. Fint, mamma städat.